Det är en bit kvar på säsongen, men går det några funderingar hos dig med tanke på att vi kanske hade hoppats att Anna-Karin Strömstedt skulle ta ett litet extra kliv den här säsongen inför framtiden? Alltså jag tycker ju Anna-Karin är fortfarande den tjejen som, om man tittar till skidåkningskapaciteten, har den största möjligheten kanske att vara väldigt högt uppplacerad. Hon har varit 12 i en tävling i år, men hon har drabbats lite oturligt av både sjukdomar och lite andra problem, framförallt med skyttet där kanske Anna-Karin i år haft lite för höga krav på sig själv. Robé un coche negro, le eché gasolina para llegar, cuanto más lejos pudiera, nada me atalla, a mi puesto de trabajo y a mi hogar. Cogí ropa nueva, de una tienda paramilitar, camuflaje para la nieve y para el boscarral, dos fusiles, un machete y munición. Y ya equipado me fui para Francia, a